schema. Jag kan väl börja med det här. Vad är det för någonting som händer den här veckan? Det som händer den här veckan det är att vi har föreläsning nu. Och vi skulle ha haft det snart i en kvart. Men i alla fall, det är det där gula blocket som ni ser. Sen är det en peer instruction på tisdag. Den kommer jag stryka. Jag har inte tagit bort den och schemat än. Eller stryka och stryka. Jag kommer inte hålla den då i alla fall. Så ingen peer instruction alltså imorgon. Sen är det handledning på campus på onsdag och handledning på distans på torsdag. Men som ni kanske märker så svarar jag på frågor vid andra tillfällen också. Nu ska vi kolla. Ska vi se om vi kan få ordning på ljudet. Ska jag prata lite nu eller brusar det fortfarande? Eller hur är det? Okej, ingen förändring. Nu är både Johan och Jakob på plats, men vad fan, de inte får ordning på det då. Men vi kör väl vidare. Handledning hur som helst. Sen så är det ju långfredag på fredag. Så därför är det ingen aktivitet där. Det finns de av er som anmält att ni är färdiga med den första examinationsuppgiften. Jag kommer att kika lite när det kan vara lämpligt att lägga ut en examinationstid för det. Men det kommer alltså inte den här veckan bli på en fredag i alla fall, utan då kanske jag kommer föreslå någon tid här på onsdag eller torsdag, så får vi se om ni kan eller inte, ni som har anmält att ni är färdiga. På måndag har vi annan dag påsk också, då ska jag väl umgås med min mor, är det väl planerat. Så då kommer inte jag vara här och inte ni heller, misstänker jag. De enda som höll på plats det är distansstudenterna, för de sitter ju redan hemma va? Och pluggar såklart. Eftersom det är en föreläsning på tisdagen där, sen så ser ni börjar dyka upp de här gröna blocken på fredagarna. Det är det som är tanken att ni ska anmäla er då, så att ni kan examineras i de olika, på de olika examinationsuppgifterna. Förhoppningsvis ser ni inga konstigheter runt omkring det här. Sen får vi se när den här peer instruction kommer in. Vad som kan vara lämpligt där. Förlåt. Ska man boka tider via hemsidan? Nej, så som jag sa på introduktionsföreläsningen så handlar det om alltså att ni ska ta och meddela kursledningen på något lämpligt sätt. Mail eller via direktmeddelande i Slack. Att ni är färdiga. Och då ska det ju alltså finnas en release då. På, jaha, ska vi byta lite grejer? Var tyst i 2 minuter. Ska jag vara tyst? Är det bra nu? Då kör vi samma. Det var det när du hade den på dig då. Inte ska vi se. Eller några grejer du med den där. Ja, men det är för mig att ibland har vi haft i de här. Ja, det vet jag. Det kanske åtgärdes då. Ja, prova det. Ja. Är det bra nu? Ja, de skriver det. Det är fortfarande bra då. Eller? Ja, nice, bra, tack. Så, korttidsminnet är jättebra, fast vad det jag sa innan jag blev avbruten. Det var någonting med det här, hur man skulle anmäla sig, var det det eller? Ja just det, direktmeddelande, någonting sånt där. Och sen så kommer jag höra av mig. Under förutsättning att man har publicerat eller gjort en release såklart va. Fördelen med det här är att jag kan gå in och titta på koden innan och ha lite tips om vad man borde göra för att man ska ramla igenom examinationen. I alla fall om är det då 30 stycken som står på kö, liksom, då får jag väl se hur mycket jag hinner förbereda inför en examination eller inte. Men som det har varit hittills så har jag gett återkoppling med en gång som det har, någon har knackat på dörren så att säga. Och det innebär ju då att då har den här personen i fråga och haft möjlighet att korrigera sådana saker som kanske inte är direkt överensstämmande med kraven som finns i examinationsuppgiften. Så förhoppningsvis kommer det här också leda till att det blir färre kompletteringar. Ja, vi får se hur det här går. Det är liksom första gången som jag provar på att göra på det här viset. Men ibland har nöden ingen lag och det kanske blir som så att det här är ett skitbra sätt att göra saker och ting, så jag kommer fortsätta med det. Men vi får väl se vad det är.
Några frågor runt omkring det här nu då? Då ska vi se, då får vi återgå till det här med metoder och parametrar. Och som vanligt så har jag som mål att hålla mig och vara klar till 15.00. Får vi se hur det där går. Hustrun kommer att vänta på mig 2:55, så det är en liten morot. Och vara kvar eller vara klar till 15.00, va? Så vi kör väl med en gång och så börjar vi prata lite fort för att ta igenom den tiden som vi har tappat, va? Så behöver ni inte lyssna på den här dubbla hastigheten. Nej, skämt på sidor. Roligare så har vi inte här. Vi ska se vad det är för någonting jag ska säga här. Oj, vad är en metod? Förhoppningsvis vet ni att vad en metod är för någonting vid det här laget. Efter 3 läsperioder med lite programmerande. Okej, den kanske inte alltid kallas metod, utan i en del sammanhang så kallar man det här funktion. Men funktion, metod, samma grej. Det är väldigt mycket som är exakt detsamma. Om man nu tittar på det här och jämför med det som de flesta av er, om inte alla, kommer ifrån, nämligen JavaScript. Men man kan ju peka ut lite olikheter. För som sagt, det är ju precis som JavaScript. Nästan. För fortfarande handlar det om att en metod innehåller liksom en sekvens med satser. Man har grupperat och samlat ihop dem där för att de ska göra någonting. Exakt samma förutsättningar, va? Men här ser det lite olika ut då. Eller annorlunda ut, eftersom en metod alltid måste tillhöra en klass. Det behöver ju inte en funktion göra i JavaScript. Sen kan man ju använda de här begreppen såklart i JavaScript också. Där man talar om metoder som tillhör en typ i JavaScript. Va? Medan funktioner de kanske bara ligger löst i en modul. Va? Så även begreppet metoder finns ju även inom JavaScript-världen också. Men metoden kan ha vilket antal parametrar som helst. Precis som i JavaScript. Skillnaden är bara det att skapar jag en metod här som har 2 parametrar, då måste jag anropa den här metoden med 2 argument. Jag kan inte anropa metoden och inte skicka med någonting. Kompilera inte ens koden. Då får vi kompileringsfel. För då klarar alltså inte C-sharp i det här fallet, eller kompilatorn, att lista ut vilken metod är det är som jag ska anropa då. Jaha, men här finns det ju ingen metod som heter foo som har 0 parametrar. Det finns däremot en foo som har 2 parametrar. Men det måste man klart och tydligt uttrycka här. Att man ska, vilken metod det är som man ska anropa. Så, har en metod en parameterlista, då måste vi anropa den precis så som den parameterlistan talar om för oss. En annan skillnad också beträffande metoder, det har ju att göra med inte bara parameterlistan, utan det handlar också om det som står innan metodens namn. I det här fallet är string då. Så glömmer vi bort det här med static tills vidare. För det som står omedelbart framför metodens namn, det är returtypen. Och en metod i C-sharp kan bara returnera den typen som står där. Och ingenting annat. Ta i trä, det går visst det. För det gör ni i första examinationsuppgiften. Men det höll på att säga, det är ju nästan ett anti-pattern ni håller på med i den första examinationsuppgiften i C-sharp-kursen här. Men det återkommer vi till. Men hur som helst, här har vi returtyper. Och en metod måste alltid ha en returtyp. Till skillnad från JavaScript, där vi inte spesar det alls. Utan en metod kan returnera vilken typ av data som helst. Det är ju enkelt att göra fel när man har det så. Ja, det är min syn på det. Ja, någon annan får ni inte, för jag pratar ju bara för mig själv här. Och jag är ju objektiv i alla lägen, eller hur? Nej, jag står här och pratar ute efter den ryggsäcken som jag har såklart och mina erfarenheter. Min erfarenhet beträffande de här sakerna, för ytterst så här handlar det här om att det här är ett starkt typat språk, C-sharp, och JavaScript är inte ett starkt typat språk. Och
Många av er kommer att tycka att JavaScript är det bästa som finns på jorden eftersom man inte behöver fundera på de här sakerna med datatyper och allting. Det är jätteenkelt att programmera. Andra av er kommer att tycka, hur vad skönt att vi äntligen har ett starkt typat språk. Jag kompilerar koden och jag får reda på liksom om jag har gjort några fel redan vid samband med kompileringen och allt sånt här. Och när jag sitter och kodar så får jag ju upp massa hjälp när jag skriver koden. Så redan när jag skriver på tangenterna så får jag massa hjälp. Det kommer att vara två olika läger där. Sen kommer det finnas sådana som jag också då, som ser fördelarna med JavaScript, som ser fördelarna med C-sharp. Och som beroende på vilken mössa man har på sig så är det ju bara att gilla läget. Det viktigaste som jag kan tycka, om jag ska fortsätta utflikningen här, det är väl att man inrättar sig efter vad det är som språket erbjuder och hur det är tänkt att användas. Så jag menar, älskar ni JavaScript och hatar starkt typade språk, vad gör man då när man kodar i C-sharp? Ja, alltså jag skriver returtypen dynamic på allting, ja, såklart. Alltså. Sen så kan jag returnera vilket värde som helst, då behöver jag inte fundera på det där. Problemet löst. Jag använder var så fort som jag deklarerar lokala variabler. Eftersom då behöver jag inte ens fundera på vad det är för någonting jag får tillbaka från mina dynamiska metoder. Problemet löst, jättebra. Ja, ända tills man kommer till en examination för att... Då blir man inte godkänd för då våldför man sig på språket och använder det på ett sätt som inte är tänkt. Okej. Vad är det mer jag ska ljuga om här då? Då har jag skrivit mina anteckningar. Signaturen måste överensstämma. Okej, hur? Här är det ju namnet på metoden, va? Och sen så skickar vi med en sträng. Hur vet ni vilken metod den ska anropa då? Jo, det är ju den metod vars signatur överensstämmer med anropet. Och i det här fallet så signaturen, vad utgörs det av då? Jo, det utgörs av namnet, va? Och sen själva datat. Så det här anropet här, då, det här kommer leda till att kompilatorn kommer leta efter en metod inuti den här klassen som heter program, som heter getUserInput och som har en sträng som parameter. Då vet jag, då kan den mappa ihop de här två med varandra. Så det, vad är då signaturen? Ja, det är namnet på metoden också, typen på parametern. Ett stort misstag som många gör när man pratar runt omkring signaturer i starkt typade språk då, som C-sharp, det är att man även plockar med returtypen som en del av signaturen. Det är det inte. Utan det är enbart namnet och parameterlistans typer. Inte namnet på parametern utan det är typen som är intressant här, va? Det kan vara intressant med namnet på parametern. För vi kan använda någonting som heter namngivna parametrar. Knappast tillämpbart just i det här fallet. Jag kommer visa ett exempel lite längre fram. Varför är det inte tillämpbart? Jo, jag har bara en enda parameter i det här fallet. Men det kan ju vara som så att jag kanske har tre olika parametrar. Och jag vill hemskt gärna anropa den här metoden genom att ange parameter 2 först. Av någon korkad anledning, va? Men det är tillåtet i det här språket för det finns sen version, som jag inte kommer ihåg, 4-5 av C-sharp, att man finns något som heter namngivna parametrar. Jag kommer att illustrera och visa det här lite längre fram, men det jag vill säga då, trots att det finns oerhört mycket som är gemensamt med JavaScript beträffande metoder så finns det också avgörande skillnader. Och det är de som kommer att fokusera på. Så om vi då tittar lite närmare på sådana saker som skiljer sig här nu då, det är returvärden. Så man måste alltid ange vad är det för någonting som en metod returnerar. Och är det som så att man har en metod som inte returnerar någonting, jaha, då ska jag väl inte skriva någon returtyp. Nej, inte riktigt när det är starkt typat språk, utan då ska man ange typen void. Eller reserverade ordet void, för det betyder typ... ingenting. Och trots att jag kanske har en metod som har returtypen void så kan den innehålla en return-sats.
Men jag får inte skriva return och sen något värde, utan får det bara stå return och så semikolon. Och är det som så att vi verkligen går in och tittar på vad en sån här metod returnerar, så är det faktiskt, det är ingenting. Den ger ingenting tillbaka. Det är inte som en JavaScript som ger undefined om vi inte skriver någon return-sats inuti en funktion eller metod i JavaScript. Här returneras det nada, ingenting. Ja. Så frågan är här, hur fungerar return i det här lilla exemplet? Det är det som är frågan, eller? Ja, i det här fallet så är det som så att om det här är en lördag eller om det är en söndag, så lämnar vi den här metoden. Eftersom den här metodens enda uppgift är att skriva ut veckodagens namn då. Om det är en måndag, tisdag, onsdag, torsdag eller fredag. Annars så ska den inte skriva ut det. Och då ska den inte göra någonting överhuvudtaget. Så, return. Man hade kunnat skriva om den här metoden så att man inte hade behövt skriva en return-sats, men fastän då hade jag inte kunnat ha den här diskussionen. Här har jag kunnat kolla om den var, om den är skilt från Saturday och om den är skilt från Sunday, då hade den kunnat skriva ut dagens namn såklart inuti if-satsen där, men okej, men då har jag inte fått visa på return. Så har vi en metod som inte returnerar något värde, returtypen ska vara void, men det är okej att använda return inuti metoden trots det. För vi vill kanske i olika situationer lämna en metod i förtid så att säga, utan att behöva exekvera den sista satsen i metoden. Så det går alldeles utmärkt. Och är det som så att vi har definierat en specifik typ som inte är void då, såklart. Så måste vi ju hålla oss till det här. Så står det att den här metoden ska returnera ett heltal, och då får den fasen se till att returnera ett heltal också, för annars så går det inte. Så talar vi om att en returtyp här är int. Ja, då får vi int returnera någon annan typ. Utan då måste det vara en int då. Inte liksom en double eller någonting sånt där. Vi måste returnera en typ som implicit kan tolkas, typomvandlas till int. Så det är okej inifrån den här metoden att returnera ett värde som är av typen byte. En byte kan nämligen göras om till en int på automatik. Men jag kan inte returnera en double härifrån, eftersom en double inte automatiskt kan göras om till ett heltal av typen int. Som vi ser i det nedre exemplet här. Är det som så att jag returnerar någonting som kan tolkas i det här fallet som ett helt eller som ett flyttal av typen double, ja, då får jag ett felmeddelande eftersom returtypen är int. Och då lär man få ett felmeddelande som där det står exakt vart felet består i. Så har ni tidigare struntat att läsa felmeddelande, så börja läsa dem, för där står det faktiskt i klartext nu för tiden vad det är för fel som har inträffat. De är faktiskt väldigt bra just i C-sharp-världen med de kompilatorerna och de andra verktygen som vi har. Då får vi reda på exakt vad det är för någonting. Sen gäller det att kunna så pass mycket C-sharpska så man kan tolka felmeddelandet. Men det kommer väl så småningom. Men här står det i alla fall att den automatiskt inte kan typomvandla värdet från en double till ett heltal av typen int. Utan vill jag göra det där, så måste jag uttryckligen typomvandla det. Explicit uttryckligen, va? Och sen så måste jag då, står det där, you're missing a cast. Okej, cast är liksom en typomvandling det, va? På engelska det. Så returvärden, viktigt, returtypen så att säga på metoden är viktigt att vi definierar.
Ska jag ta och titta på ett litet exempel här från kurslitteraturen. I vilket kapitel då? 3 eller? Kommer inte ihåg. 4 står det där. Metoder och parametrar. Och det börjar här på någon sida. 169 va? Står det där. Declaring a method, introducing methods. Och det här lilla exemplet är gjort för att förklara lite olika saker. Och jag har plankat det här exemplet mer eller mindre rakt av. Och så ska jag ha lite diskussioner runt omkring det här och olika företeelser runt det här som jag precis har pratat lite om, va? Men vi ska titta på ett exempel här då, istället. Om jag får ordning på alla mina fönster. Jaha, man kanske ska öppna filen också om man ska redigera. Det kan ju vara bra. Allting som jag hade förberett gick åt pipan. Ja. Men det var inte så farligt där. Okej, det som jag tittar på här nu, det som är intressant, det är metodhuvudena. Och metodens huvud, det är det här. Det är det som är metodens huvud, det som står inom klammerparenteserna då. Det som jag har minimerat här nu då. Det är metodens kropp. Och då har vi ju vår main-metod, det är ju där som exekveringen börjar i C-sharp-programmen när vi kör igång .NET Run. På det ena eller andra sättet, och sen i övrigt så finns det 3 metoder till. Eftersom vi hittills inte har pratat någonting om objektklasser egentligen, annat väldigt övergripande, så håller vi oss till det som benämns som statiska metoder. En statisk metod, ja, för att anropa den så behöver vi bara egentligen ange klassens namn, och befinner vi oss inuti klassen som där den statiska metoden hör hemma så att säga, så behöver vi inte ens ange klassens namn, utan vi bara skriver metodens namn rakt upp och ner. Motsatsen, om man nu kan prata om sådana saker, till statiska metoder är det som man ibland benämner som instansmetoder. Det vill säga metoder som jag bara kan anropa via en instans av ett objekt av klassen där den är deklarerad. Det kommer vi till här. Om inte i nästa vecka så blir det nästa vecka igen. Utan här fokuserar vi oss bara på de absolut enklaste bitarna egentligen. För att vi ska kunna närma oss det här språket ungefär på samma sätt som ni närmade och lärde er JavaScript. Va? Men hur som helst, den här klassen Program, den innehåller i det här fallet 4 medlemmar. Som är, alla medlemmarna i det här fallet är metoder. De är statiska, det står static allra först. Respektive metodhuvud. De returnerar värden, ett par av dem. De är väl namngivna på något schysst sätt som säger ganska mycket vad de här metoderna gör egentligen, utan att vi behöver läsa metodens kropp. De har samtliga varierat antal parametrar, så de har ju alltså en parameterlista, samtliga av de här. Om man nu ska titta på de här nu då, så om man nu ska se på de olika metodernas signaturer. För vi måste känna till det här och förstå begreppet signatur för att vi ska förstå vilken metod det är som kommer att anropas. Och det blir jätteviktigt sen när vi kommer till någonting som heter överlagring, ett begrepp som inte överhuvudtaget finns i JavaScript-världen, eftersom i C-sharp här kan vi faktiskt ha metoder som heter exakt samma sak. Det går inte att ha det i JavaScript. Och det här har att göra med signaturer. Så förstår ni signaturer, då förstår ni vad överlagring sen, eller förutsättningarna sen för vad överlagring är och hur det fungerar. Men signaturen här då, okej, vi tar den här då, get user input. Vad är det som är signaturen? Jo, det är det som jag har markerat
namnet på metoden och string. Vi har get full name, string, string. Vi har display greetings som bara är string. Så med andra ord, namnet på metoden och get full, eller namnet på metoden och sen så parameterlistans typer och ingenting annat. Det är det. Och så ska vi se här, vad är det för någonting som main-metoden innehåller här nu då? Jo, det är ju lite kort som anropar de här metoderna och det är det som är det intressanta här. Allra först i det här blocket så brukar jag koda, oftast i alla fall. Allra först i blocket så deklarerar jag de lokala variablerna eftersom first name, last name och full name är att betrakta här alltså som lokala variabler. De är lokala variabler. Så finns det en till, vilken då? Som är lokal inuti main-funktionen, tror. Eller main-metoden, sorry. Ja, det är args. Den finns bara inom den här metoden som heter main också. Det är dess räckvidd. Så first name, last name och full name, samtliga om dess räckvidd är inom metoden mains kropp. Metodkropp, va? Get user input. Den kommer ju alltså att anropa just metoden som finns deklarerad här på rad, inledningsvis på rad 21. Och det där med att saker och ting inte fungerar som de gör i JavaScript, det får väl det här illustrera. Nämligen, jag tar bort den här strängen. Då hittar den inte någon metod numera då som bara, alltså som inte har någon parameterlista. Hade det här varit i JavaScript så hade den fortfarande anropat den där metoden som finns på rad 21. Och då hade du prompt i det fallet fått värdet undefined. Undefined är inte definierat i C-sharp så därför så finns inte det här va. Det är ett otillåtet anrop det här och vi får ju hjälp här direkt genom om vi placerar musmarkören över det här röda strecket. Vad det är för något fel som är trasigt. There is no argument given that corresponds to the required formal parameter prompt of the get user input. Wow. Det var pretty straightforward. Vad det där är för något tokigt va? Och det, jag kan ju inte skriva in fel typ här heller. Eftersom skriver jag dit 123 här och så, ja, det kan ju inte tolkas som en sträng. Utan för det där är ett heltal. Gör däremot det här som en sträng då då. Såklart fungerar det, eftersom det är det som förväntas. Så, felaktiga argument är ingen höjdare. Sen är det väl kanske inte så optimalt skrivet det här heller. Eller optimalt. När vi skriver kod, vad är det alltid du ska premiera? Läsbarhet var någon som viskade här. Det är det viktigaste av allting. För jag menar, skriver ni kod som är läsbar, då blir den underhållningsbar. Och folk vågar gå in och ändra i koden efter 10 år. Så det är jätteviktigt att skriva läsbar kod. Men ibland kan man ju skriva koden. Jag menar, det är väl ingen snack om hur den där fungerar, misstänker jag här va? Och jag menar, nej, vi ska in och spara klockcykler. För det handlar nämligen om klockcykler, de här ändringarna som jag gör. Det är sällan som det är intressant, utan det är väldigt, väldigt specifika fall som man måste gå in och optimera kod. Men man kan ju ha det i bakhuvudet i alla fall. Men man ska aldrig, tycker jag då, initialt skriva kod som man tror, tycker, exekverar kvickt, men vi förlorar läsbarhet på det. Så i första hand tycker jag att man ska premiera att skriva läsbar kod. Och sen så finns det såklart tillfällen där optimeringar är oerhört centralt. Men har man det som fokus alltid när man skriver, då sitter man och optimerar kod som inte behöver optimeras. Och då förlorar man ofta i läsbarhet av koden.
Men alltså, visst, här behöver den allokera upp 4 byte för en referens till en, ställe i minnet då, som innehåller en sträng då, en samling bokstäver. Så det behöver, kan vi väl strunta i då. Jag behöver liksom, jag gör ju ingenting med input här, så jag kan väl ta och fimpa den där lokala variablen egentligen. Och okej, den fungerar fortfarande. Koden precis på samma sätt som tidigare. Det är ingen större skillnad i det här. Jag har bara tagit bort en lokal variabel som låda och skräpar i onödan. Så kan vi titta lite på get full name. Det här handlar lite om hur man, vilka olika val som jag har för att skriva olika typer av metoder. Det blir fortfarande metoder i slutändan alltså. Men de behöver inte alltid se ut på det här viset med klammerparenteser och sådana grejer. Precis på samma sätt som vi hade arrow functions i JavaScript, så har vi, ja fan, nu tappar jag bort vad det heter, bara för det är C-sharp. Det heter inte arrow function i C-sharp i alla fall. Men vi kommer dit så småningom. Förhoppningsvis när vi kommer dit så kommer jag ihåg också vad det heter, benämningen på det här. Jag gör väl samma förändring här. Att vi behöver onödigt att ha en lokal variabel när jag inte behöver det. String format, okej. Format, det är ju en metod såklart alltså. En statisk sådant. Oftast när jag anropar statiska metoder i klassen string så skriver jag, skriver jag string med stort s. Det går lika bra att skriva det med ett litet s om man så önskar. Det är nämligen ett alias för den egentliga datatypen som just är string med stort s. Men jag behöver inte använda mig av det där, utan jag kan ju använda mig av string interpolation. Så blir det väl ännu enklare. Eller, tycker man att det är svårt att läsa och kanske det första alternativet är en lokal variabel med string format och allt möjligt sånt där. Om det är lättare att läsa, okej. Välj det sättet som ni är bekvämast med. Sen kanske man kan skriva det här. Sådär också. Börjar det bli svårt att se att det här är en metod egentligen, va? Men nu påminner det här jättemycket om arrow functions i JavaScript, eller det är exakt samma sak. Har jag bara en enda sats efter den här go-to-operatorn tror jag den kallas. Jag tror att man läser ut en go-to, eller goes-to, eller ja. Behöver man skriva return. Den returnerar det som står efter det här, va? Så i det här fallet så returnerar den här faktiskt en sträng. Har man flera satser som ska utföras, då omsluter man ju dem i klammerparentesen. Men så fort jag sätter dit en klammerparentes så måste jag skriva return. Oj då. Varför gillar han inte det då? Ja. Just det, den där måste jag ta bort också. Så vi kan välja att skriva alltså metoder på flera olika sätt. Och det här, det är ett rätt så nytt sätt och det kommer C-Sharp 6.0. Så när ni springer på exempel som ser ut på det här viset, då vet ni att okej, det här är inte någonting som är 10 år gammalt. Utan det är ganska up to date, den här syntaxen att använda. Den här return-satsen som finns just i den här metoden, den är helt onödig. Den står allra sist. Vi behöver inte skriva en return-sats i en metod som har return-typen void. Så den här kan jag lika gärna ta bort och då kan vi bara konstatera att aha, den här metoden innehåller ju bara en enda sats. Så då kan vi väl skriva vår metod på det här viset. Och till slut så har man ju inte så mycket kvar i sin kod om man nu
använder sig av de senaste sätten att skriva C-sharp-kod på. Okej, nu har jag gjort lite ändringar här då. Kanske vi kan köra det här och kolla om det fortfarande fungerar. Ja, hallå där. Sen då? Ja, kul. Det verkar inte som att det här fungerar speciellt bra när vi kör i debug console. Varför fungerar inte det här så bra? Det verkar ju som programmet har liksom haltat, liksom gör ingenting vettigt överhuvudtaget. Och det har att göra med anropet av den här funktionen. Det den gör, det är ju skriver ut hello there, men sen så skriver den inte ut så mycket mer. Och det har väl att göra med den här grejen, read line. Det är nämligen så att debug console, där kan vi inte mata in saker och ting, utan vi måste se till att koden när vi kör i debugläge inte exekveras i debug console fönstret, om jag uttrycker mig på det viset. Okej, då får vi väl ta och gå in och ändra på det där. Och launch.json innehåller ju lite information här. Internal console, nej, det ska vi inte använda oss av. Vi tar antingen external terminal, då öppnas terminalfönstret, det är ett separat, helt och hållet fönster. Väljer vi integrated terminal istället, så blir det i terminalfönstret som vi hittar här, va? Terminal. Så, Ctrl F5 för mitt fall. Så går den över i debug console här, och sen så ingenting skrivs ut där, men här skrivs det ut någonting. Och Evreka, här är ordning på Å, Ä, Ö i år. Det var det inte förra året, då var det för nytt det här. Har man inte fixat det där riktigt då. Skriv in ditt förnamn, Ellen. Skriv in ditt efternamn nu. Ditt fullständiga namn är Ellen nu. Fungerar, va? Och det här, alltså ni kan inte köra alltså med vad det nu var för någonting. Det står ursprungligen i launch.json, utan är det som så att man ska göra någon form av inmatning från tangentbordet till konsolapplikationen, då måste man gå in och ändra på det här när man vill köra det här via FM eller Ctrl FM, va? Fortfarande är det ju som så att jag kan väl köra det här med .NET run här ute. Då behöver jag inte fundera på det, för jag menar, jag står i terminalfönstret såklart. Va? Så det är ju inga konstigheter. Men det är alltid trevligt att kunna debugga program, så vill ni debugga och ha inmatning, så måste ni gå in och ändra på konsol här, va? Efter pausen här så tänkte jag skulle ta och titta på lite andra företeelser som jag nämnde här förbegående, nämligen, ja, om jag nu nämnde defaultvärden, det tror jag, tror inte jag gjorde det. Men det ska vi prata lite om, och sen så går vi över till namngivna parametrar också. Defaultvärden, det är väl någonting som vi känner igen från JavaScript-världen, namngivna parametrar. Jag har inte koll på JavaScript i alla lägen, det har jag inte på det här heller i alla lägen, men namngivna parametrar, det vet jag hur det fungerar i C-sharp i alla fall. Och det tittar på efter pausen, och vi kör igång om 10 minuter. Ja, då ska vi ta och fortsätta lite grann här med metoder och parametrar. Och det finns väl lite andra detaljer som man kan fundera lite över, och det har kommit upp någon fråga här på distans också. Så vi kan väl börja med att beta av den. Och det handlar egentligen om main-metodens huvud här. Måste det se ut på det här viset? Om jag formulerar om frågan lite grann här. Nej, det behöver inte se ut på det här viset. Och nu sa jag inte metodens signatur, utan metodens huvud med ett flit här. Varför ser den ut på det här viset då?
automatgenererad kod som inte jag går in och pillar i, typ. Mm. Använder jag args här nu då? Nej, det gör jag inte. Ska jag låta det stå kvar? Och måste det stå kvar? Eller kan det stå någonting annat här då? Jag behöver inte ha det kvar. Det går alldeles utmätt att metoden ser ut på det här viset, metodens huvud. Det går jättebra att istället för void där, ha int där. Och eftersom det här går jättebra att exekvera så ska vi tala om det genom att returnera värdet 0. För returnerar man värdet 0 ifrån applikationen så brukar det betyda att det här gick jättebra allting. Returnerar man ett annat heltal så är det oftast en felkod. Så det kan vara rätt så vanligt kanske att man ser metodhuven på main-metoden som ser ut på det här viset, nämligen static int main. Det viktiga är att den är static och att det står main där. Det är det som gör att det hittas saker och ting, men automatgenererad kod så jag går inte in och pillar i den i onödan. Så därför får det stå kvar här. Hur ni gör, lägger jag mig inte i. Bara applikationen starta när man vill köra igång den. Så där ja. Och sen skulle vi prata lite angående parametrar här då. Ja. Ska väl ha den där satsen tänkte jag. Sen kommenterar vi väl bort dem där. Och sen ska vi se. Så där. Och sen ska vi ta hårdkoda lite saker här. Bara för att det ska vara enklare för mig att visa lite saker. Jag vill inte köra hela applikationen. Default-värden, det kan såklart parametrar ha i C-sharp precis på samma sätt som de kan ha i JavaScript. Så vi säger väl att Ellen ska ha efternamnet nu här. Eller skickar man bara med ett argument här nu, för här kan jag helt plötsligt välja när jag anropar get full name hur många argument som jag ska skicka med. Inom vissa givna ramar såklart. Jag kan skicka antingen med ett eller två argument. Eftersom det sista parametern har ett defaultvärde så skickar vi med Ellen här. Så kommer det här att innebära att här kör jag inte innan. Vad säger den för någonting? Varför detta? Man ser all felsökning. Det var väl märkligt. Nu är det ingenting kvar.
Vad bra det går idag. Det är något allvarligt fel här. Kompilera en gång i alla fall. Nu fungerar det också. Fungerar. Så, åter till verkligheten. Genom att använda så ett default value så behöver vi inte alltså skicka med samtliga argument som egentligen metoden kräver. Det enda som är bekymret med det här då, det är ju som vanligt, alltså i den ordningen som parametrarna står här, så i den ordningen så måste jag ju ange dem. Men defaultvärden går jättebra att ha. Jag kan inte välja att ha en parametern först egentligen, va? Och ha den som ett defaultvärde. Det går inte. Utan defaultvärden kan jag bara ge dem det sista eller de första parametrarna måste ha. Får inte alltså ha några defaultvärden givna om de följande parametrarna inte har det. Det går ju jättebra såklart att har det på det här viset, och då kan jag anropa den här metoden antingen genom att inte skriva in några argument överhuvudtaget eller att skicka med ett eller båda. Och skicka med båda, då bryr sig inte om såklart defaultvärdena, utan fullnamnet blir ju det en kombination av det som jag såklart skickar in, va? Så fungerar precis på samma sätt med JavaScript det här. Men så fanns det där med namngivna parametrar också, och det innebär att då skulle jag då kunna skicka in
last name. Person eller person eller vad nu. Här istället. Då gör man en mappning då. Kolla på vad egentligen, vad är det för namn på den här parametern egentligen. Jaha, okej, då är det det värdet som vi ska ha här. Så här kan jag skifta då. Och här defaultvärden här så kan jag då välja vilken av de här som jag ska anropa. Där kombinerar jag ju två olika saker med varandra. Och då blir det ju Ellen Persson i det här fallet. Så du har en stor möjlighet alltså att välja hur du vill bete dig när du anropar metoder i det här fallet beträffande parametrarna. Men ett varningens ord här beträffande den här, man ska liksom inte ge sig på att använda det här i för stor utsträckning, för det ökar ju inte läsbarheten av koden direkt. Va? Men möjligheten finns i alla fall, och att möjligheten finns, det är ett tecken på att ett behov finns. Så jag menar, ni kan råka ut för det här behovet såklart. Jag har sabbat hela det här projektet. Det är lite saker till jag skulle behöva prata om. Vi får ta det via med de metoderna som finns här egentligen. För det här kan vara en rätt viktig sak nämligen. Hur många filer jag skrivit kod i hittills? Ja, inte totala antalet utan barprogram.cs. Va? Hur börjar jag mig åt om jag nu vill dela upp det här på något sätt? Jag vill flytta över den här fantastiska metoden getFullName i en separat fil. Ja, då får jag väl se till att skapa en separat fil då. Och det är ju typer, så jag kallar den där person för det har väl någonting med det att göra. Och sen CS då. Sådär va. Eller, vad fasen vi gör för hand här. Filen heter person. Okej, den här ska innehålla en klass som heter person då. Så class person. Och sen hade vi den här fantastiska metoden. Så där har jag flyttat över den här i en annan klass helt och hållet. Och så eftersom jag har flyttat över den där så kan jag väl ta bort den härifrån. Och då hittar den ju inte getFullName längre, för den finns ju inte deklarerad inuti program längre va. Och eftersom det här är en statisk metod som vi vill anropa. Så räcker det med att jag anger klassens namn där metoden är deklarerad va? Okej, då gör vi det då. Person. Ja, det verkar inte som att den hittar den i alla fall. Vadå då? Is inaccessible due to its protection level. Jag hade hoppats på ett annat felmeddelande där faktiskt. Men nu fick jag inte det. Men skitsamma, vi tar det här i alla fall då. Inaccessible due to its protection level. Vad är det här för någonting? Och det här är ju någonting som ni definitivt inte har mött egentligen i JavaScript. För där var all data i alla typer ni skapade publik va? Så är det inte här, utan här handlar det oerhört mycket om inkapsling av data så fort som vi håller på med objektorientering i ett starkt typat språk som C-sharp till exempel. Och om vi nu tittar på hur saker och ting är gjort i det språket som C-sharp till viss del grundar sig på då, nämligen C++. Så i alla fall när jag höll på med C++, det kanske har ändrat på det, men jag skulle inte tro det. Så skrev man det på det här viset
i C++. Alltså static, string och sådana där. Så blev metoden publik. När man designade C-sharp så har man gjort utifrån ett visst defensivt perspektiv. Det vill säga att man måste slå på saker och ting för att de ska bli synliga. Så att inte man råkar skriva en metod som man egentligen vill skydda på något sätt. Och den blir publik. Så glömmer jag skriva en accessmodifierare, som man kallar det här på svenska, så blir den privat. Så det här sättet att skriva på, det är exakt samma grej som jag hade skrivit private framför. Den blir alltså privat implicit, alltså per automatik. Och vill jag inte att den ska vara privat, så ska den vara publik. Och publik på engelska blir public, ja. Voilà, det röda strecket under get full name försvann. För nu kommer vi åt den här. För nu är den publik metoden. Hur sjutsen fungerar här med main då? Det står ju ingen private eller public framför den. Ja, den är lite special den här. Tack vare att den heter main så behöver det inte stå någonting sånt där framför den. Den blir anropsbar, exekveringsbar utifrån så att säga i alla fall. Men här är det viktigt att det står public där. Jag hade faktiskt förväntat mig att den inte skulle hitta typen person här. Men nu är jag för dåligt insatt i hur .NET runtimen fungerar egentligen. För jag tycker det saknas nämligen en liten detalj här. Oj då. Vad har jag inställt? Nämligen namnrymden. Det är väldigt viktigt att klasserna i ett projekt tillhör samma namnrymd. Eftersom annars så kompilerar och fungerar inte. Som ni nyss såg, va? Det fungerar alldeles utmärkt bra trots det. Men se till så att alla era filer tillhör exakt samma namespace. Då kommer ni garanterat att slippa massvis med problem och krockar kanske med andra befintliga typer som kanske nu heter person då. Ja. Jag har två frågor. Kan man ha using istället för att skriva person där innanför get full name? Kan man ha using? Using som där using system istället, ja. Så har man using person. Kan man ha using person där? Det som frågan gäller angående system jämförsvis med person. Det är som att jämföra äpplen och päron i det här fallet, för det är två helt olika saker. System här ska jämföras med demo. Det vill säga namnrymden. Så det som vi skriver upp är det talar om att vi är intresserade av att använda ett specifikt namespace. Och det här specifika namespacet innehåller flera olika typer som till exempel program och person i det här fallet. Och eftersom de här tillhör samma namespace så behöver jag inte skriva någon using här överhuvudtaget. Ja, jag ska bara fortsätta utlägget här lite. Okej, nu ligger klassen person här i ett helt annat namespace och plötsligt så vet den ju inte längre vad person är då här i. Och ett sätt att lösa det där på, det är ju att lägga dit using tester och hitta en person, va? Det här kommer jag inte ihåg för jag gör det så sällan. Jag kan göra på det viset att jag talar om att jag är intresserad av klassen person som finns i namnrymden test här, så att jag slipper skriva person framför här. Oh, jag kommer inte ihåg i huvudet hur man skriver det nu, men man skriver någonting här uppe. Om det är konst, text, kolon, ja. Jag kommer inte ihåg det, sorry. Ja. Om det ligger en annan mapp
Om den ligger i en annan mapp kommer den att hitta det ändå. Ja, det bör inte vara något problem överhuvudtaget med det. Och det här gör liksom att vi kan liksom sprida ut våra, om jag ska prata lite javascriptska här också då, vi kan sprida ut vår implementation över flera filer egentligen trots att de tillhör samma modul. Om vi sätter likhetstecken mellan modul och namespace. Vilket är helt okej att göra kan jag tycka. I alla fall i min hjärna. Så, men gör det enkelt för er när ni gör sådana här saker. Ni vill dela upp det på flera olika filer, saker och ting. Se till så att de tillhör samma namespace för att slippa ni göra en using när ni använder det här. Annars kan ni ju råka ut för det här bekymret, nämligen att den inte känner igen typer som ni har deklarerat, skapat, va? Och då kan det bero på namespacet här. Jag skulle kunna tro anledningen till att det fungerar trots att jag inte anger något namespace här. Nu ska vi se här nu. Ja, just nu försvann det. Det är att projektet här, den här huvudprojektfilen, den tillhör namespacet demo. Och anger inget namespace för mina filer så kommer den på automatik att tillhöra demo. Det är den enda förklaringen till att jag har att det här fungerar, för det borde inte göra det, tycker jag då, med den kunskapen jag har. Men troligtvis är det på det viset. Men för att det inte ska råda några som helst tvivel, se till att era klasser, typer, tillhör ett namespace. Så tror jag att ni kommer att slippa en del ofrivilliga misstag så att säga. Så det finns ju lite saker att tänka på här, minst sagt, va? Även om man förrädiskt kan tro att saker och ting överensstämmer ganska mycket alltså med JavaScript, så finns det ett antal avgörande skillnader här. Och det som vi har nämnt här idag då, det är liksom det är returtypen som metoder. Vi måste ange en sådan. Returtypen måste överensstämma med värdet som vi returnerar från en metod. Så fort som vi skriver en metod så måste den vara deklarerad inuti någon form av typ, en klass till exempel. Det finns också även begreppet struct som jag kommer i kontakt med lite längre fram i föreläsningsserien. Se till så att alla klasser som ni skapar och deklarerar inuti ett namespace. Så slipper ni många bekymmer. Metoder som är statiska kan vi jämställa egentligen med metoder som hänger direkt på konstruktorfunktionen, om jag uttrycker mig så, i JavaScript. Alltså där skriver vi kanske inte då konstruktorfunktionens namn, .prototype och så vidare, va? För då blir det instansmetoder i JavaScript. Så motsvarigheten till statiska metoder, det är de som vi kopplar direkt på konstruktorfunktionens namn. Eller om vi nu använder klassyntaxen i JavaScript så skriver vi static där också, va? Så statiska metoder det finns i JavaScript också. Så det är inget konstigt med det egentligen. Så kommer vi till det här med parametrar då. Så samtliga parametrar måste anges vara i rätt ordning och vara av rätt typ. Om vi inte använder default-parametrar, om vi inte använder namngivna parametrar, då gör vi någonting av det, då är inte riktigt det påståendet sant, va? Men det är det som vi ska ha i ryggmärgen i alla fall. Så det är ju viktigt, va? Så namngivna parametrar kan vi jobba med. Vi kan jobba med sådana parametrar som är optional, som har alltså standardvärden eller default-värden. Det är väl inga konstigheter med något av det här egentligen, va? Utan vi går vidare. Sen kan vi jobba med någonting som faktiskt påminner väldigt mycket om, nu vet jag inte hur mycket koll ni har på, liksom att i JavaScript finns på automatik faktiskt en parameter som heter parameters. Här för mig det, va? Och den samlingen, den array-liknande samlingen
i JavaScript, den innehåller alla argument som har skickats till en funktion eller metod i JavaScript. Så vi kan komma åt dem på olika sätt. Dels via de faktiska parametrarna, sen via den här automatiska historien i JavaScript. Då. Och den här automatiska historien som finns där i JavaScript, det finns faktiskt en motsvarighet, kan man säga i alla fall, till viss del även i C#, nämligen att vi kan använda någonting som heter parameterarrayer. Ytterligare ett sak att skriva saker och ting på i C#, va? Oj, vad jobbigt det här blir. Vilket ska jag välja? Ja, ni väljer det som är enklast för er att hantera. Men det absolut viktigaste egentligen med de här olika sätten att göra saker och ting på, det är att ni känner igen dem. Eftersom ramverket, de olika metoderna som finns redan färdigt då, använder de sådana här konstruktioner i stor utsträckning. Och då ska man känna igen det och förstå vad det innebär. Så är det som så att vi hittar en signatur som ser ut på det här viset, eller en parametertyp som ser ut på det här viset, då ska man fatta här, aha, det finns två olika sätt som jag kan anropa den här metoden. Antingen kan jag välja att skicka med en referens till en array som innehåller värden av typen int. Eller så kan jag göra en kommaseparerad lista då av argument som innehåller värden av typen int. På automatik när anropet sker så kommer den här kommaseparerade listan att göras om till en int-array. Så har vi två olika sätt att göra det här på. Så när man ser en metod som har en parametertyp som är just params, så ska man då veta att aha, kan anropa den här på två sätt. Antingen via en array, skicka med en array, eller kommaseparerade värden. Den här typen måste alltid stå sist i parameterlistan, eftersom ibland kanske man skickar med två, ibland är det fem. Så det går inte så bra liksom att ha den här som allra första parametertypen för att sedan därefter ha förnamn och efternamn till exempel. Annars så vet man ju inte liksom, vad ska jag börja tro att förnamnet anger. Vad börjar efternamnet någonstans? Så sist måste den här alltid stå. En annan sak som inte har någon motsvarighet överhuvudtaget, som det är, alltså, det är inte bara för att man inte vill göra, utan det är liksom tekniska begränsningar helt enkelt på det viset som JavaScript är utformat, så finns inte det här begreppet med överlagring eller overloading som man kallar det på engelska här. Och vad innebär det här? Jo, metoder kan ha sammanlang så länge som det är övrigt har olika signaturer. Skjutsningen också. Verkar som jag blivit av med lite inställningar här. Följer inte kodstandarden längre. Okej, vi har en main-metod, vi har en statisk metod som heter add, och sen så har vi en statisk metod som heter add också. Och det är helt okej i C#, för det här är två helt olika metoder. Så när koden kompileras här så kommer kompilatorn att kunna avgöra vilken av de här två olika versionerna add som den måste anropa. Hur kan den då avgöra det då? Jo, genom att titta på metodens signatur. Så om vi kikar på add här. Mm.
vilken, alltså när vi har den här metoden, vilken av de här två metoderna add kommer den anropa? Den första får vi som förslag på då, och då blir ju följdfrågan såklart, varför? Det är heltal och det är helt korrekt. Va? Eftersom, den skickar, eftersom jag har skrivit 123 där och 123 när man bara skriver rakt upp och ner på det här viset i form av en litteral så kommer det här betraktas som ett heltal av typen int. Som är standardtypen för heltal. Och då har vi ett int där och sen har vi ett int här. Och metoden heter add. Okej, då har vi två metoder här som heter add men de skiljer sig med parameterlistan. Va? Och då har vi ju, den ena har ju signaturen add int int. Och den andra har add double double. Så det är väl ingen snack om att den här metodanropet kommer att leda till att den här anropas. Jag tror inte det är någon större fundering på egentligen här nu då, vad den här kommer att anropa för någon metod egentligen va? Eftersom här har vi två stycken flytopp av typen double som argument som skickas med vid anropet. Och kompilatorn kommer att identifiera det här att aha, 9,87 och 6,54, det är minsann två doubles det. Så ja, den där passar inte så bra va? Utan ja, vi tar den här då. Sen kommer vi till det intressanta. Ni får inte läsa den gråa texten. Okej, här då. Här har vi en metod som heter är där vi skickar med ett int och sen så ett double. Vilken metod kommer att anropas? Ja, det är ju den nedersta av add. Va? Det står ju att den har två referenser så jag menar, jävla verktyg. Men varför kan man ju fundera på? Jo. Det har att göra med att när kompilatorn ser här, okej, konstaterar rätt int och rätt flyttal, då väljer den bort den här beroende på att den inte kan göra om det andra argumentet automatiskt, implicit ifrån ett flyttal till ett int. Det går inte att göra, det klarar inte av att göra. Då måste vi uttryckligen göra en typomvandling här va? Däremot så, ja det är ju inget problem med op2, den double där, för den mappar ju direkt däremot. Och 123, det är ju ett heltal av typen int. Men ett heltal av typen int, det kan automatiskt, implicit, göras om från ett int till ett double. Så därför så kommer den att välja add här. Skulle jag däremot explicit göra en typomvandling här. Och ser ni att det bytte va, på de gråa här nu så ser ni på att den översta så står det two references. Och den understa har den tagit bort en referens nu va. För nu har jag ju uttryckligen sagt att den andra parameterns värde här ska betraktas som ett heltal. Så kompilatorn den har grym koll på vad det är för någonting som vi håller på med här och vad den tillåter för någonting va. Och verktyget också här för en kompilerar ju koden mer eller mindre direkt när jag skriver saker och ting här va. Skulle jag av någon anledning vilja att en metod som heter likadant ska returnera ett värde av samma typ här, inte i båda de här två fallen. Va? Det är helt tillåtet, för returtypen är ju inte en del av signaturen. Så det är inga bekymmer. Jag kan inte skapa två metoder som heter samma sak och har samma signatur. Det går inte. Type program already defines a member called add with the same parameter types. Alltså med samma signatur. Ja, Kalle. Pelle. Ja, nu är signaturen olika. Nej, jag tror inte riktigt det. För fortfarande är det som så att
namnet på de här olika parametrarna är inte en del av signaturen, utan det är deras typer som är det. För här uppe skriver ingen namn, utan det är typen som vi skriver. Så namnet på parametrarna går inte, så det är inte tillåtet där. Sätter vi väl en annan returtyp då? Nej, men returtypen, det är ingen del av signaturen, så är det fortfarande krock. Va? Det enda sättet att göra det här på, det är att namnge den på något helt annat sätt då. Varför man nu skulle vilja ha någonting som ser exakt likadant ut. Ur den aspekten. Så det gäller att ha lite koll på det här med signaturer. Och överlagring. Och i och med att vi har fått i språket här nu standardvärden och vi har namngivna parametrar och sådana grejer, så har väl kanske betydelsen för överlagring försvunnit mer och mer i C#. Utan man väljer kanske andra konstruktioner här med defaultvärden och namngivna parametrar och liknande. Va? Men det är någonting som är oerhört vanligt förekommande i många språk. Out-parametrar är lite småintressant, den här lilla detaljen egentligen. I det här lilla exemplet här nu då, så här, i det här exemplet så är det ju som så att hur många värden kan en metod returnera? Ett värde. Det är inte riktigt sant, men det kommer jag inte att prata om i den här kursen. Så vi säger, det är sant i den här kursen. Den kan bara returnera ett enda värde. Tänk om det nu är som så att jag vill i det här fallet skriva en metod som talar om en inmatning i det här fallet då, har gått bra eller dåligt. Det gör man ju genom att låta metoden returnera ett boolskt värde, true eller false. Och sen samtidigt så vill man ha ut vilket värde som matades in då. Det är ju två värden. Hur löser man det här? Och dessutom i det här fallet också, så är det ett heltal som ska matas in. Så vi ska alltså tolka det som har skrivits in på tangentbordet, göra om det till ett heltal. Vi ska undersöka om heltalet är udda. Så det är två olika värden vi vill ha utifrån metoden då. Sen så för att göra det extra krångligt, så är det ena värdet då av värdetyp. Kommer ni ihåg det i JavaScript-kursen? Det fanns två huvudtyper egentligen, olika typer av variabler. Variabler som var av referenstyp och variabler som var av värdetyp. Va? Som number och boolean och vad sjutton de nu heter i JavaScript. De är ju värdetyper. Ja, string också förresten i C#. Eller förlåt mig, i JavaScript. Okej, int, det är en värdetyp också. Så det är ju rätt så latchio att man kan skicka över en int-variabel till en metod och sen får man tillbaka samma variabel, eller den variabelns värde kommer att påverkas. Det ska inte vara möjligt eftersom det är en värdetyp. Men med hjälp av out-parametern då, genom att använda och reservera ordet out, så kan jag så att säga göra om så att en värdetyp betraktas som en referenstyp. Och voilà, jag kan få två värden tillbaka från den här metoden egentligen. Ja, hur många sådana här kommer ni att skriva då? Ja, det kanske någon eller två, jag vet inte. Det beror på vilka kraven är i examinationsuppgifterna. Men ni kommer att råka ut för, när ni sitter och letar i bland alla metoder som finns i ramverket, att det finns en hel del av dem som börjar med ordet try. Och då ska man, aha, den här metoden kommer att returnera true eller false, och den kommer ha en out-parameter i vilken jag kan ta emot det riktiga värdet som jag verkligen är ute efter. Och det här är för att jag ska slippa till exempel skriva en try-catch-sats som fångar undantagen som int.parse jobbar med. Utan istället så kan jag välja int.tryParse som då returnerar true eller false beroende på om det gick bra att tolka värdet som ett heltal.
Och det är det som jag gör inledningsvis här. Om det nu är som så att jag lyckas tolka det som lästes in ifrån tangentbordet som ett heltal av typen int, då kommer try-pass att returnera true. Och det värdet som jag lyckas tolka, det kommer ju hamna i out-parametern som heter number. Först därefter så undersöker den då om number är jämnt delbart med 2 eller inte. Och returnerar den 1 där då, så blir det ju ett udda tal, va? Och den står då, kan vi returnera true. Annars, så om det är som så att det här på något sätt skiter sig, då ska vi ge number ett värde här. För det så ser kontraktet ut på när man skriver den här, när man jobbar med out-parametrar. Att man alltid ska ge out-parametern ett värde, och ja, då får jag väl ge den då standardvärdet för int. Då kan man skriva default inom parentes int här, så får den värdet 0. Eller så kan man skriva, så där skriver man om man är nördig. Annars så kan man skriva att number tilldelas 0 också. Det går lika bra. Och sen så returnerar man allra sist false då, eftersom det här gick åt pipan och out-parametern får ja, standardvärdet helt enkelt. Och det värdet ska vi inte lita på eller använda oss av. Ref-parametrar finns. Out-parametrar och ref-parametrar ungefär samma sak. Här krävs det att den här ref-parametern har fått ett värde först innan man gör själva try-anropet. Eller anropet, som i det här fallet swap. Man byter plats på 2 stycken värden helt enkelt. Examinationsuppgiften, så ska ni en av metoderna returnera ett anonymt objekt eller en referens till ett anonymt objekt. Då ska returtypen vara dynamic. Om ni nu då efter utbildningen kommer att fortsätta och hålla på och koda i C-sharp under resterande del av er livstid, så kommer det säkert att vara så att ni aldrig någonsin mer kommer att skriva en metod som har returtypen dynamic. Utan ni kommer bara göra det en gång i ett liv förhoppningsvis. För det här är som sagt snudd på bad practice. Så här ska man definitivt inte koda saker och ting, va? Det här är en oerhört tveksam användning. Men språket tillåter det. Sen om examinatorn gör det, det är ju en helt annan sak. Så i det här fallet så har jag ju metoden for då, som i ena fallet då returnerar ett heltal, och i det andra fallet så returnerar den en sträng. Nej, så ska vi inte göra det, va? Men det går att göra det, och vi kan alltså sätta en returtyp för en metod som är dynamic. Så, det var det. Nu är klockan 3. Men jag börjar 10 minuter sent här. Sorry för det. Det som jag hade tänkt här nu då, i alla fall, jag känner att jag måste kommentera några saker. Ytterligare. Det har lite med examinationsuppgiften att göra det här. Så har ni redan jobbat med den, då kan ni strunta i det här. Det berör lite ordmekaniken här. Den examinationsuppgiften, jag ska inte följa den till punkt och pricka, för den lösningen har ni redan tillgång till via lösningsförslaget. Men det finns väl en del saker som kan vara värt att kommentera här i alla fall. Jag ska inte följa den här till punkt och pricka, däremot så ska jag då visa någon form av tillämpning på här hur man kan jobba med datatypen dictionary. Det som är syftet här. Och det som är tanken här då, det är att man ska ta och läsa in en textfil. Regeringsformen kapitel 1 och 2. Så den här textfilen ska vi läsa igenom och begrunda. Inte, nej. Men däremot ska vi räkna antalet förekomster av de olika orden. Påminner lite grann med andra ord om examinationsuppgiften. Den första där ni ska räkna antalet förekomster av vissa heltal. Men ett sånt exempel visar jag inte, utan jag visar något som är oerhört snarlikt istället.
För den här innehåller lite olika saker. Man kan ju lösa såna här grejer på så fruktansvärt många olika sätt som vanligt. Det är det som gör det här latcho, i viss utsträckning i alla fall. Men jag ska ta och läsa in den här textfilen på något vis. Och det där kan man ju göra också på jättemånga olika sätt. Men jag läser den rad för rad, för det blir rätt så enkelt att hantera den här. Jag tror det i alla fall. Vi får se. Sen ska jag då, för varje rad som jag läser in, så ska jag ta och dela upp det här i de olika orden. För jag kan inte läsa den här ord för ord, säger vi. Det blir lite stökigt. Utan jag ska ta och läsa in den här, som ska jag ta och splitta det här. Varje mening som jag läser, eller varje rad som jag läser. Och varje rad ska då delas upp i ord. Hur ska man dela upp en sak i ord? Ja, det kan man göra på jättemånga olika sätt såklart. Men jag kommer att använda någonting som heter reguljära uttryck, för det här gör det jättemycket enklare. Men man kan splitta på mellanslag till exempel. Om man är ju bombsäker på att det finns mellanslag överallt, så fungerar det jättebra. Alltså, vita tecken rent generellt, det blir lite bökigare då, för då måste jag liksom ta hänsyn till att det är cache return line fil och lite sådana grejer, tabtecken. Ja, vad det nu kan vara för någonting som betraktas som vita tecken, va? Eller white spaces. Men vi ska se var det här hamnar. Jag ska försöka ta det här så att vi hinner med det i rimlig tid. Jag kommer inte göra det här något elegant på något sätt, utan jag skriver väl allting i main, det som vi behöver skriva så här. Det här bör man ju dela upp i flera olika metoder och sånt där, utan nu ska vi bara experimentera lite, va? Vi ska väl läsa in alla raderna ifrån en textfil. Okej då, en fil. Okej, vad heter det på engelska? Det heter file. Den datatypen kände de ju inte till här minsann, för den finns inte i namespacet system, va? Blir rött där, blir en gul glödlampa längst ut. Control.usingsystem.io. Ja, och där har vi datatypen file. Kom igen då. Sådär, ja. Read all lines. Nu ska vi läsa alla rader. När vi läser alla rader här nu då, så nu struntar vi att det står rött under där, men det har att göra med att jag inte skickat med ett argument här. Så ser ni returtypen där, va? String array, så den har returnerat gäng strängar, så istället för var här så skulle jag kunna skriva string array, va? VAR, tre bokstäver, stringar är jättemånga bokstäver, jättejobbigt att skriva, jag skriver var. Två olika skolor här, va? Hur man vill hantera det, jag har inga synpunkter, var konsekventa. Read all lines, okej, okay. Tanken är att jag ska skicka med ett argument innan som talar om vilken textfil jag ska läsa igenom. Så args, och det är en array där, args som ni ser här uppe, det står i string array här uppe. Det ska skickas med ett argument. Ska vi se då, nu blir det jättebra här. Nu ska vi köra det här, så ska den läsa in någonting här i tanken. Ju. Ja, just det. Det är väl här som den visar. Oj då. And handled exception system index out of range exception. Index was outside the bounds, out of bounds of the array. Någon som spelar golf här. Out of bounds är inget bra, va? Jag brukar slicea för mycket. Index was outside the bounds of the array. Det betyder helt enkelt shit också. Det är något som är tokigt med det här. Och liksom sätta dit en nolla och den står liksom att den ligger utanför, och betyder att det finns ingen array överhuvudtaget. Jag måste skicka med argument här. Och nu kör jag ju det här i debuggläge med Ctrl-Fn, tror jag det var, jag kickar igång det. Och då måste jag ju tala om vad det är för någonting jag vill skicka med här. Och det vill jag ju tala om här i args. Så
Sådär, och sen .txt var det väl också som jag inte fick med mig där. Så nu har jag ställt in det här i Visual Studio Code. Så nu när jag ska ta och köra det här. Det kommer ju inte skriva ut någonting överhuvudtaget, men det är som är intressant att se om den kraschar eller inte. Och krascha gör den ju inte, så det här fungerar jättebra. .net run. Kör vi den här applikationen, men jag gör det från kommandoprompten nu istället och då kommer jag också få samma felmeddelande här. Nämligen index out of range exception. Då måste jag ju skicka med. Eller vi kan göra så här. .txt. Då skickar jag med namnet på filen, va? Nu kommer det skita sig, men varför skiter det sig? Jo, det finns ingen fil som heter regeringsformen. Det var ju det som jag skickade med här. Nej. Regeringsformen, det är ju liksom, sen så blir det ett kommatecken och ett mellanslag och då kommer den tolka det som att jag skickar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 argument in här istället för ett argument som är namnet på filen. Citattecken runt omkring. Eller ja, vilket operativsystem man nu sitter på så kanske det skiljer sig lite där. Men det där gick ju jättebra. Så vill jag köra det här från kommandoprompten direkt då, eller terminalfönster, då måste jag skicka med det här in då. När jag ändå är här så ska jag ta och ändra den där till internal console istället. Det blir bättre. Jag ska inte mata in någonting här. Så F5. Ja, den har läst in ett gäng rader här, va? Kanon. Ska jag väl jobba igenom rad för rad här i tanken. Och den får heta line där. Och det där finns en samling som heter lines. Så rad för rad, element för element i den här string-arrayen ska vi ta och jobba igenom. Så då har vi den första raden här vi ska ta och jobba med. Och då vill jag ha tag i orden. Och då kan jag jobba med split. Och då finns det en split som finns i stringklassen. Och så finns det en split som finns i den klassen som är för reguljära uttryck. Och det är den jag kommer använda här. Vilken man använder spelar ingen större roll. I och med att jag använder den här för reguljära uttryck så kommer jag kunna skriva något färre rader kod. Var words är lika med reg x kontrollpunkt reg x using system text regular expressions, yes. Ytterligare en using som jag behöver ha tillgång till, va? Och den här är statisk, den här metoden, så därför skriver jag bara reg x. Och sen så var det split man skulle ha. Och sen så inputen då som ju är line och sen det mönstret som vi ska ta och dela det här på. Och vill jag bara dela på mellanslag så kan jag väl skriva dit ett mellanslag då. Men det, man kan ju trixa och fixa lite. Jag skriver ett ett-tecken framför bara för att jag vill att den här strängen som jag kommer att skriva här nu ska tolkas exakt så som den står. Jag kommer att skriva dit ett backslash och sen ett stort W och så plus och det där betyder helt enkelt. Jag är intresserad av allting som inte är vita tecken. Jag är intresserad av alla ord. Nu kommer alla siffror med och allting sånt där, men punkter och kommatecken och sådana grejer, det kommer inte med. Sätter vi den brytpunkter där och sen kör vi väl igång det där. Oj, det ser ut som att jag råkat ut på samma fel som tidigare.
Tack. Varför detta? Det är ju jävligt bra när man kan köra debuggen och visa de här prylarna. Vi får se om jag kan jobba vidare med det här. Det är inget roligt det här. Jag loopar, ska loopa igenom det här. Ska vi se om jag kan få tag i alla respektive ord här. Words. Nej. Varför? Ligger det kvar något skräp här? Så kan det vara. Det ligger en process kvar och låser den. Det ligger fortfarande en process kvar och låser den. Är det någon annan som har råkat ut för det här? Ja. Vad är lösningen? Starta om datorn. Ah, skit, det vill jag inte göra. För det tar för lång tid att göra det. Det är antagligen det som så att det ligger kvar en process här och skräpar. Close program där. Cancel so. Så var ju de dödade i alla fall. Då kan vi sätta en brytpunkt här. Det gäller att vara uppmärksam på alla tre skärmarna. Om man ser vad som står i fönstren. Om det hjälper. Första meningen här nu då, så innehåller den ett kap statsskickets och grunder. Men det kan väl stämma. Ett kap, punkten är borta. Statsskickets grunder och nyradstecknet är borta här också. Och mellanslagen är borta. Så det verkar väl vara okej. Vi kör väl den där en vända till. Och står det all offentlig makt i Sverige utgår från folket. Den är bra, ett bra att hålla koll på. Det är inte riktigt så i alla länder. Bra. Vi har lyckats dela upp en med eller någonting, va? Och nu kan jag göra precis vad jag vill med varje ord här. Som att börja räkna dem till exempel. Och då ska vi bara visa då dictionaryt här. Det är datatypen som heter dictionary. Och så jag skriver det. Dictionary. Nej, ingen hjälp här, vad bökigt. Det här är en generisk typ och det här betyder helt enkelt att här har jag som utvecklare stor frihet att påverka hur saker och ting ska se ut. Skillnaden mellan ett dictionary och en array, vad kan den vara? De har delat oerhört jättemånga olika egenskaper egentligen. Men i en array så mappar ni heltalet 0, index 0, gentemot något värde, va? Ni mappar indexet 1 gentemot ett annat värde och indexet 3 gentemot ett annat element om man ska vara petig då. Så gör vi här också. Så om jag vill att dictionary ska motsvara liksom en array som innehåller strängar, då kan jag ta och skriva int string här. Då kommer jag mappa heltal gentemot strängar helt enkelt. Och sen har jag full koll på vad de här heltalen ska ha för värden. De behöver inte gå från 0 till vad det nu är, va? Utan det kan vara vilka värden som helst. Var de är unika. Nu vill inte jag göra det här, i det här fallet. För då hade jag använt en array i så fall. Utan det som jag vill göra här, det är att okej, hur många gånger förekommer ett ord? Då måste jag veta ordet och hur många gånger det förekommer, va? Ordet är en sträng, antalet förekomster är ett heltal. Och det första som jag skriver här nu då, det är den typen som nyckeln ska ha.
Och det var ju själva ordet i sig som var unikt, va? Och hur många gånger förekommer det? Jo, inte antal gånger. Så där har vi vårt dictionary då, vår referensvariabeltyp här nu då. Och då måste vi ju instansiera ett sånt objekt också då. Varför kommer det inte upp? Aha, det kanske... Den hittar inte dictionary såklart. Den finns ju inte med. Men glödlampan är ju där, så using system collection generic. Den lägger vi in där. Ytterligare en using då. Och då får vi tillgång till datatypen dictionary. Och... vi ska instansiera ett objekt av den här typen. Oj, vad jobbigt det var att skriva den där historien. Vi skriver var istället. För det är det som står till höger om tilldelningstecknen som bestämmer typen som referensvariabeln dictionary kommer att ha. Och det här kan man ju göra på jättemånga olika sätt. Det enda jag kommer att göra här och visa nu innan vi slutar, det är hur populerar jag egentligen en sån här. För det här så är det som så att ett ord saknas i vårt lilla uppslagsverk, vår associativa array, vårt dictionary, vår map eller någon, vad det nu kan vara för någonting. Hur populerar vi den här då? Ja, antingen ska vi då registrera, fan också här börjar kittla i fickan som frun ringer. Ja, vibratorn alltså. Ja. Vi vill ju se till så att vi stoppar in ett nytt ord här och det får värdet 1, annars så ska de räknas upp med 1, va? Förekomsten. Så om vårt dictionary innehåller ett visst nyckel, en viss nyckel. Så ska vi göra någonting då. Jo, dictionary. Då räknar vi väl upp den förekomsten, va? Annars så ska vi väl lägga till det här ordet. Det nya ordet. Så där, då har vi helt plötsligt fått vår frekvenstabell faktiskt i form av ett dictionary. För här har vi nu samtliga ord som finns. Fasen vad du var petig. Jag hade ju hoppats att... Ska jag göra om det till JSON? Vad jobbigt det blev. Sätter en brytpunkt där. Tar vi bort den brytpunkten så kör vi fram till nästa brytpunkt. Och då är det så stort det här så att... Nu har de räknat efter, eller? Jag har för mig att det är 2300 ord i den här filen och det är 830 av dem som är unika. Så därför så kanske det tar lite tid här nu då när de ska visa det här. Men... Nej, så. Så ett förekommer antagligen 10 gånger då. Kap förekommer 4 gånger. Statsskickets förekommer 1 gång och så vidare, va? Här har jag allt underlag egentligen för att jag ska kunna börja
bearbeta det här, och såklart så kanske jag vill filtrera bort alla siffror och massa andra saker, men det står beskrivet i lösningen till uppgiften. Det viktigaste här, det är liksom att ni har fått klart för er att det finns en annan datastruktur eller lag, hur vi ska säga då, som att tillgå en array eller två array som man kör parallellt, utan då jobbar man med ett dictionary istället, för att få väldigt mycket gratis. Och en sak som är rätt så coolt med just C Sharp, det är ju att man kan ju leka med någonting som heter link. Då kan vi lösa allting med två satser. Det vill säga läsa filen, dela upp den ord för ord, filtrera bort alla siffror, gör om det till små bokstäver. Sen gäller det att gruppera det här då på antalet ord, hur många gånger de förekommer. Sen kan man sortera lite, sen kan man göra om det till ett dictionary. Men då måste man veta lite mer om någonting som heter link. Och så måste man ju veta att man ska plocka in någonting som heter just system link också, så att koden kan exekveras. För då blir det extra lätt det här. Ja. Vilket är bäst att använda i examinationen? Det man förstår. Fattar man det där så fine, bra. Det är ju bara gratulerar i så fall. Men jag kan väl säga så här, i min lösning, så min privata lösning, då har jag kommenterat upp det. För det är ingenting som jag kommer ihåg från gång till gång jag läser den här koden, hur det här fungerar. För det här är alltså inget tydligt sätt att uttrycka sig på, om man inte är väldigt, väldigt, väldigt van att läsa linkuttryck. Men man kan lösa saker och ting på ett traditionellt sätt som ni är vana vid. Sen finns det avancerade lösningar, och här är kanske den mest avancerade lösningen. Ingenting jag förväntar mig se på examinationerna. Men jag ville bara visa det hur som helst. Tack för idag.